Välkomna till vår första video. I den här videon tänkte vi göra en challenge som vi kommer berätta sen. Men först tänkte vi bara presentera oss lite och så. Och berätta lite om oss och så. Ja. Jag heter Märta. Jag är 11 år och ska börja sexan efter sommarlovet. Jag förlorar i december. Så ja. Så jag fyller 12 alltså i december. Men jag gillar att spela fotboll och vara med kompisar och ja, nu är vi i Skummeslöv och vi hyr en stuga. Ja. Och här är vår lilla hund. Tina, har du hoppat upp på bordet? Ja, där är vår. Den är inte så liten, men alltså, han är jättestor. Han heter Tino. 1, 2, 3. Jag heter Matild och jag är 9 år. Jag ska fylla 10 år i augusti. Jag ska börja i 4:an efter sommarlovet. Mina intressen är fotboll, dans och kompisar typ. Ja. Och ja, vi bor i Stockholm. Ja, i Stockholm. I en lägenhet. Och går i skolan i Stocksund. Mm. Ja, det var vi. Det var vi. Så tillbaka, så till, tillbaka till videon. Hej allihop och välkomna till vår första video. I den här videon tänkte vi göra en challenge som heter Say Anything Challenge. Och den går ut på att man drar en lapp och sen så står det till exempel bilar. Då säger jag kanske Volvo. Då säger jag Toyota. Då säger jag Porsche. Sen kanske jag inte kommer på någonting. Och jag tvekar eller inte kommer på någonting. Då får jag ett poäng. Då får Matilda ett poäng. Och sen så den som får minst poäng på slutet kommer alltså få när alla lappar är slut. Strapp eller vad man ska säga. Så nu lappar vi 10 stycken och vi vet faktiskt inte vad det står på dem. För det är vår storsyster som inte sitter där bak som har skrivit dem. Nej, hon håller också listan på poängen. Men ja, så nu kör vi igen. Så nu har hon dragit en lapp. Okej, hon visar er först. Tjejnamn på T. Vem börjar? Jag. Då får man tillbörja nästa. 1, 2, 3. 1. Sten, sax, påse. Jag börjar. Okej. Klara. Färdiga. Titti. Ta. Var inte det där tvekan? Jo, det var det. Jag vet inte. Kristina. Tilde. Tilda. Okej, så Märta får ett poäng då. Då står det alltså 1. Jag var inte så bra på det här. 0. Vi skriver det här, eller där. Ja. Och den står det. Disneyfigurer. Okej. 1. Matilda börjar då. Okej, 1, 2, 3. Musse Pigg. Kalanka. Långben. Belle. Snövit. Rapunzel. Det är 7 små dvärgarna. Jag vet. Långben. Ja, Matilda, jag sa det. Gör inte så här med benen. Okej, så 1-1. Och man får inte säga något som någon annan har sagt. Nej. 1-1. Ja. Vi skriver det. Okej, den tredje lappen är klädmärken. Okej. Nu är det jag som börjar då. Vi kör så här varannan. 1, 2, 3, Sara. H&M. Jag kommer inte på någon, jag kommer på... Jag kommer ju på massor. Lens, Lindex. Gant. Ralph Lauren. Dina trikot. Ja, nu står det i fall 2-1. Det här går inte. 2-1 är man till. Vi skriver nog inte det här. Eller vi får se. 2-1. Så där, tredje lappen står det... Länder. Okej. Och det är så här, alltså... Jag börjar. Ja, i hela världen. Sverige, Vietnam, England, Thailand, Finland, USA, Norge, Danmark, Island, Grekland, Grönland, Men nu står det 3. Hallå, alltså Vietnam är ju... Okej, den, nu står det alltså 3-1, jag håller upp. Nu står det 3-1. Nu ska Björta ta oss sin femte lapp. Och som du ser så har vi likadana tröjor. Den står det... Bilmärken. Jag trodde inte att det skulle.
Okej. Då börjar jag. Mm. Tesla. Ford. Volvo. Toyota. Nissan. Porsche. Nej. Okej, nej. BMW. Det var den jag tänkte säga. Jag kom inte på något. Nu står det 3-2. Jag skulle säga Volvo. Ja, nu står det alltså 3-2. Till Matilda. Till Matilda. Hon leder. Okej. Och nu ska sitter Matilda. Vi utomhus och det är därför låter lite. Och här ligger vår lilla. Nästa lapp. Det här är då den sjätte lappen. Grönsaker. Okej, jag börjar. Vänta, grönsaker. Okej, 1, 2, 3. Gurka. Morot. Sallad. Paprika. Yes. Gul paprika. Men jag kommer inte på något. Nu står det 3-3. Visst är jobbigt när man bara får så bara. Men typ hjärnsläpp. Och om det blir lika så kommer vi att. Kommer Björta bara hitta på någonting och säga det. Så den som vinner någon måste ju vinna. Ja. Du borde gjort ojämna lappar, men naja. Så 3-3. Va? 3-3? Det står 3. Ja, just det. 3-3. Det här är sjunde lappen. Mm. Fortsätter inte. Sjunde lappen är sporter. När börjar? Nu börjar nog, vänta. Ja, det är jag. Nej, det är Mirta. Den som började ja, först är du. Ja, det är du. Okej. Okay. Klara, färdiga, gå. Fotboll. Basket, tennis, rugby, golf, tennis. Nej, oj. Jag skulle säga så här bandy. Jag skulle säga hockey. Ja. Jag bara sa rugby för att jag bara kom på någonting. Nu står det sen alltså, så kommer jag på att det var en sport. Tre. Jag kommer till kapp. Okej. Ska. Fyra. Åttonde lappen. Färger. Okej. Oj. Okej. 1, 2. Gul, orange, rosa, grå, svart, vit, koppar, blå, guld, grön, silver, ljusblå, beige, turkos, marinblå. Nej, det var inte. Jag kommer förlora. Vi kommer upp. 5-3, så Matilda måste vinna båda de här nu. Matilda, om jag vinner en till så har jag vunnit automatiskt. Men nu kör vi ändå en till. Men om jag vinner den här så har jag ändå vunnit. Vänta, står 5-3. Okej. Nu står det 5-3. 3! Så, 5-3. 5-3. Okej, nu kommer nionde lappen. Ja, vi är i Skåne. Vi hyr ett hus här. Killnamn. Oj, där kommer Tina och snos. Tänk nu såhär, svåra namn, typ Eskil. Klara, för det går. Eskil. Evin. Elliot. Ecke. Emil. Eso. Eso nu, men jag vet inte. Jag kommer inte på någonting. Eko. Nej, men jag bara, Eko. Nej, men Eskil, Elias. Men. Man kommer inte på det, man får ju typ hjärnsläpp. Ja. Inkont. Det blir inte så kul för mig nu. Okay. Men nu har jag då vunnit. Men lappen. Vi kör en lapp till. Så jag nu kanske får något poäng till. Det står 6-3. 6-3. Ja. Alltså, gud, jag hatar det här. De är väldigt snygga. Okej, ja, den här som avgör allt. Okej, den här avgör allt. Nej, jag ska bara, men. Men ja. Den sista. Mamma. Nummer 10. Frukter. Okej, jag börjar. 1, 2, 3. Päron. Banan. Äpple. En mor. Morot. Ja! Okej, så det blev alltså. 6, 4. Ja. Till mig. Jag ska straffet. Beata ska bara fixa straffet till Matilda och medan ska vi visa våra outfitter. Jag vill inte lite. Och alltså det här ska inte jag ha på mig idag eller något sånt. Jag har bara ett par pyjamasbyxor. Och de kommer, de kommer från Sara. Med så här frukter på. Sen så har jag ett par byxor. De här kommer från H&M. Ja, träningsbyxor från H&M. Så här shorts. Jättesköna och fina. Och ja, man kan. Dra här. Sen har vi likadana tröjor och då kommer också från H&M.
Den här är mörkblå fast man ser inte det, så det ser lite ut som en svart i kameran. Ja. Och man kan välja om man vill ha tröjorna så här, här uppe, eller sådär. Man kan också ha den typ sådär, man kan ha den... Ja, man kan ha den. Ja, man kan ha den. Men... Ja, den kommer från H&M. Okej, nu kommer... Jag ser den inte på... Jo, min. Det är ju så likadana. Okej, nu ska ni få se storsyster med... straffet och Matilde. Är du rädd? Ja. Okej. 3, 2, 1. Senap. Jag vet inte vad det är för slags senap, men... Vänta, kom. Vi ställer oss här borta i solen. Får jag spotta upp det? Du måste ha det i munnen i max... Nej, minst 10 sekunder. Och helst ska du svälja halva. Men du ska svälja så mycket du kan. Här, vänta. Jag hämtar ditt... Jag ska ta lite i taget. Nej, det gör du inte. Bara... Får jag ta lite i taget? Ja. Men jo, så lite. Okej. Nej, du måste ta halva först. Men nej. Men filma Matilds ansikte. Vänta, lite i taget. Okej. Hon tar lite i taget. 2, 3. Jag svalde det. Åh, oh. Oh, det är jättestarkt. Du är helt röd i ögonen typ. Tino! Okej, ett. Nu har tagit halva. Matilda måste ta runt i munnen bara. 2, 3. Ett, två, ett, så. Tre. Så här mycket var kvar för att jag är på spy. Så jag gått inte upp hela. Men ja. Vi ville bara säga tack för att ni kollat på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så blir vi jätteglada. Det skulle betyda jättemycket om ni prenumererar på vår kanal. Så hej då!